Det var tö igår och idag är det lite frost i spåret. Så jag har vallat med rosa klister och det är precis vad som krävs. Rosa klister på kallvalla och det ger ett bra fäste och ett bra glid. Så försitt inte era chanser att komma ut i skidspåret även idag. Ser ni musen där? Det är som det har lagt sig ett lager av pansar av is på snön. Men den, det är ju inte skarsnö utan det är en skorpa ovanpå. En isskorpa. Långt där borta så ser man Falköping. Och här ser ni Ulricehamns energitillverkning, pulverfabriken. Och bakom där så ser ni ett vindkraftverk, för övrigt Ulricehamns enda. Fast det ska visst bli fler. Och där ser ni slalombacken. Och just nu så står jag på högsta punkten här på golfbanan. När nöden är som störst är räddningen som närmast.